ungefär likadana allihopa. Eller tjejer, alla tjejer är likadana, alla killar. Men det är en jävligt tung resa dit. I pubertet. Vilka stora snoppar man var gamla. Jag tänker att jag har minst snopp i hela världen. Så jag skakar på rumpan. Men ni vet vad ni ska göra om ni tycker att ni har världens minsta snoppar. Jag tror det. Fast man ska inte dra i den. Den blir inte större. Även om det kan vara kul. Agnes! Jo! Kan vi bara ställa sig framför en spegel. Men om jag har satt min egen. Och så står det killen där borta. Jävlar vilken lång alltså, men tittar man sig i spegeln, då får man ju se sin egen på det perspektivet. Då upptäcker man, fasen, jag har ju längre än Berras. Jag lär dig. Jag är längre än Berras. Oj. Varför är ni tjejer inte förälskade i en snopp? Nej. Det är hela paketet. Jag vill ta samma precis som en brösten. Vadå? Ja, tjejer tror att vi killar går omkring och blir förälskade i bröst. Nej, men jag tycker inte, jag mår inte dåligt för att jag har mindre bröst än någon annan. Nej. Det är löjligt. Seriöst? Jo, det handlar om bikini. Nej. Nej, jo, Alex har den där borta som är. Den ska ligga. Där sitter de med brösten totalt. Där är det rumpan som är grejen. I Brasilien ska tjejerna ha snygga rumpor. Alltså, flytta dit då. I Europa ska man ha snygga bröst. Hur kom vi in på det här? Eller hur fan kom vi in på det här? Alltså. Jag vet. Det är... Ja. Nej, jag kan. Blindhet. Färgblindhet. En viss rött och